Tja! Ny video och vi har inte så mycket att göra den här helgen, så att det blir bara lite åkning. Vi är på Krokvik, det dammar utav bara helvete. Men vi är inte så många här, så att det går ganska bra tror jag. Jag håller på att ställa in frihänget här nu på 450, jag skulle ju hoppat ramp nu. Men det blev inte så den här helgen, utan jag får åka lite fritt istället. Men det måste jag ju säga så här, jag är inne på Kumlins. Jag vet inte om ni ser här. Det är Kumlin Suspension. Han har sån här all information om häng och sån här grejer. Så det kan jag varmt rekommendera om man är osäker på hänget och vad det ska vara. Så är det bara gå in här och läsa. Så det är det vi ska göra nu. Och sen ska vi ut och dra lite. Se om vi kan få lite TikTok-content. Ja, ha lite kul bara. Och vet du vad? Jag har hört en sak. Det var en fågel som viskade i mitt öra. Theo var lite bakfull. Så han ska få en sån här. Så han får vätska tillbaka i kroppen. Så nu ska de små ut. Vi ställer häng. Sen kör vi igång dagen. Wow! Jag hade höjt 3 mm. Har vi hållit sig på oss då? Jag kör goon riding, kör eget. Jävlar mina händer alltså. Den här fjärringen är fan helt värdelös. Usch. Dammet är fan värdelös. Ja, att jag inte fick sån här armpump när jag körde jordsprätter. Det typ gör ont, man kan inte gå iväg från det. Men jag tror det skulle kunna gå och fixa faktiskt. För att det är ju en sån här bit med järn, alltså järn som man skjuter in, som gör att det stannar. Kan man ta bort den? Ligger den hemma? Ja, den är. Hur får man kan ta bort? Det är en gul, en dag. Har du sett Ice Age eller?
måste ju bli av med honom. Alkoholfri Mac. Han är speedrottsman. Men det är nyttigt med kalorier med. Ja, ja, för fan, kalori är bra. Jag vet nej, vad fan ska vi göra till? Ut och åka lite. Ut och åka lite till. Filma lite. Ja, just det. Och sen ska vi göra TikToken med. Ja, jag har lite. Ah! Vi är 50. Nej, det vågar jag inte. Nej, nu vi sticker ut en stund till så kör vi lite. Nu tittar Theo klockan, då får man skynda sig. Fan. Effektivt får vi jobba nu. Du kan komma och ta den på mig typ. Ja, exakt. Och så kör bara vända och gå. Ja, precis. Ta på mig den samtidigt. Ja.
They don't laugh at the boss players, even getting up. Hey, to my nigga Pac. Live my life as a thug, hit up until the day I die. Live my life as a boss. Fullt jävla påslag, jag vet inte, bara kommer jag få i kommentarsfältet, alla bara växla upp en växel. Nej, jag tänker inte växla upp någon växel, jag tänker bara fullt bara. Skit vi det här, va? Ja, det tycker jag. Vi är nöjda. Båda. Hoppas ni är nöjda med dagen. Nu packar vi. Fan vad nöjd jag med den sista wheelen över knölarna. Framlänges på den andra femma. Det var bara hålla i. Ja, fy fan. Ikväll är det ju lite national. Jag vet inte om jag tänker fortsätta gången. Jag tänker vi har ett bra material, va? Ja, så jag tänker så här. Hoppas ni är nöjda med videon. Glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Dela denna skiten vidare. Jag tjatar hela tiden om det och det är för att jag bryr mig. Jag vill kunna hålla på med det här så mycket som möjligt. Och jag vet att det är många som inte ser mig. Så bara dela vidare det. Så jag polar och får se vad jag håller på med. Och ja, det var lite 450 action för er i dammet här. Men vi ses väl i nästa video så får ni ha det så gött så länge. Så är vi. Hörs här.